Forsberg, vad fina väder idag Forsen. Ja, jag har faktiskt grann över idag. Men jag funderar att vi skulle göra så det lite, lite kul grej. Vi skulle göra så det att vi skulle laga kokosbollar, men vi skulle som ögonbindel, tänker jag. Låter som en bra idé. Ja, för att jag tänker att då ska man göra så, så ska vara så lite som svårare så, men vi ska, om vi ska testa att göra det så ska vi slå till då. Ja, men let's do it. Ja. Välkommen tillbaka till Mix! Och då, så, som vi talade lite före vid om det, så talade vi om att vi skulle göra en så det är lite blindfold challenge, men heter som egentligen med blind och på svenska typ. Ja, att ta ögonen egentligen. Typ, vad heter det? Ögonbindelskällorna till det. Ja, så jag tänker att vi har som recept i framgör egentligen allting som ska ja, ingrediensen, hej, typ. Men jag är som i alla fall, så jag tror vi börjar på och sen så ser vi vad sjögar för oss, så vi två ska få lägga på oss våra ögonbindel och våra barnsväng ska det här få shuffle ingredients. Exakt. Så jag tror vi gör så. Yes, då kör vi på va? Jakob. Yes. Vad har du för magkänsla? Jag vet inte, jag har känslan av att det kommer gå ganska bra fast man inte ser något. Jag tror man kan som vänta och ha ganska bra koll på vad det är för ingredienser man har i handen och sådär. Så jag tror det kommer gå bra. Vet du receptet utan till? Ungefär tror jag. I en stund så hade jag gjort kokosbollar, men jag skulle behöva kunna det här som är kock. Så att vad heter det här? Jag vet inte, jag kan kokosbollar, får jag väl kämmas lite. Så att. Foss, vad har du för magkänsla? Ja, jag vet inte. Kanske kan sägas redan. Nu känns det som helt nice. Jag tror vi kommer krocka lite saker och ting. Här kan vi vara. Och jag ska försöka fortfarande fixa det här åt mig själv. Kan du receptet? Jag skulle kunna murkuna. Som sagt, jag vet inte. Så det starten till det. Men starten. Börja, vad man ska lägga fingredienser i början. Jag tror nog jag skulle kunna börja skulle ha lite sådär. Men nej, jag kan nog säga att jag låg lite rimrost och så här, för jag backar ut något mycket. Alltså. Jag tror det här kommer hålla något, vi får hoppas att jag... Då blir annars bitarna kul. Så det... Och tror ni samarbete kommer vara? Nej, jag tror nog jag kan bra. Nå, så länge vi andas och vad heter det. Försöker ta en ingrediens i taget, går det nog bra. Nå ja, då kör vi då. Ska jag försöka hitta det i bordet då? Ja, jag vet nog. Jag tror det. Ja, tydligen står vi framför bordet nu, så här är bara att börja på nu för oss sen, tror jag. Ja, och vi står mitt ut i det naturska. Om inte jag minns fel Fossen så ska man börja med smör i. Ja, vi drar upp ärmarna för. Ja. Du har jackon väl på det då? Ja, jag kan ta om den. Okej. Men det här är på ett bra hjärnträning egentligen tror jag. Ja, jag har smör i nu. Jag hittar smör i. Vänta, vad är du då? Kan du ta handen vidare till det då? Ja, jag gör det. Ja, okej, hej. Bra. Vänta. Det här är smör i, säger du. Ja, men ta smör i, men ska vi lägga som hela skiten? Ja, vi lägger till hela skiten, jag tror vi gör det. Ja, ja. Hittar du skålen då? Skålen är som... Ja, yes. Nu är smör i där, yes. Ja, ja. Yes. Vem vill backa då? Som vet som kläm skiten. Ja, jag kan kläm skiten, men vi skulle behöva lägga torr ingrediens. Ursäkta språket, men vi skulle behöva lägga torr ingrediens, tror jag. Ja, men är det är väl, jag vet du bäst, för jag kan säga att jag riktar in bröstet. Ja, är det, lägg typ, vi kan ta, no, egentligen ska man ju bara lägga all torrvaror och ris och att. Ja, något lägger vi bara då. Ja. Jag lägger havregryn igen. Ja, gör det. 5 eller 6 deciliter beroende på. Ja, jag är i havregryn, jag har det. Ja, och så jag kan... Ja, jag försöker sikta så att det får rätt. Ja, jag fan tror jag rätt. Ja, jag får rätt. Jag vet inte, men ja. Ja. Kör bara. Så
säger stopp snart. Ja, jag ska... Jag får säga stopp då. Ja, att jag tycker att det känns. Får du klämma dig då? Ja. Ja, lägg lite till. Okej. Okay. Det var lite hårt den där smörjen, men vi ska... Ja, no, du har ju muskler så... Jag tror det. Vad tror du, Toffe? Hur går det för oss, tycker du? Jag ska inte än så länge så ser det väl någon sån här ut. Ska jag stå ut? Lite till ännu. Bara... Säg stopp. Stopp! Okej, bra. Och jag håller på att klämma, ja. Nu så... Håller på att klämma, ja. Det här lite, det var för svalt. Alltså det här är nästan så det bra igen. Det är roligt. Det här är faktiskt skitkul alltså. För att, men en sak så tänker jag, för att man fattar om du är blind att det ska läsa det. Men tänk att vet du att det var typ Gordon Ramsay som hade en så det deltagare som var blind. Jo, jag vet, jag såg på den säsongen men hon är blind. Alltså, hon var ju skicklig. Hon var ju sjukt duktig. Och tänk att måste som smaka allting utan att hon måste ju som smaka typ 10 gånger mer än alla där. Så, jag kan säga, man ska aldrig judge någon folket. Ni ska aldrig judge någon för ni vet någon. Men, vi ska fortsätta vidare igenom. Ja, vi ska se. Antingen kakao eller vad heter det? Jag tror det här är kakao som vi håller i. Ja. Är det som en fyrkant och en låda? Ja. Yes, lägg lite och hett då. Men jag vet inte om jag har upp och ner nu. Ska se. Jag tror han upp och ner. Jag är så klidd du, men... Det är helt långt, du vet tror jag. Bara, vi tar ett håll till man ska titta. Ja. Eller så är det som ett sorts lock som man ska öppna upp. Alltså är det oöppnad, är det ny? Det kan hända, jag vet inte. Jag vet. Jag är inte klott, jag använder bara en hand. Ja, vänta, ta jag får handen din. Är åt rätt håll. Du kände att det kommer vara som en flik och så ska du öppna den upp. Flike? Ja, det. Ja. Så det. Naja. Var det lite då? Ja. Vänta lite. Så det. Ja, jag hällde lite då. Ja. Eller vänta, man måste väl ha... Han är ny det här. Ja, han är ny. Du måste öppna upp på sen då. Morgens, ja. Ja. Okej. Okay. Jag kan se, ni får se, skriv i kommentarfältet när hon tycker det gav oss. Om vi ser ut som de fjantar som håller på. Professionella. Professionella bakare. Kommer en bil? Kommer det? En traktor. Men vad fan? Ska vi stopp då? Nej, fortsätta bara. Ja. Men är vi för mycket i vägen nu då? Eller? Nej, fortsätt bara. Jag heller, ja. Ja. Yes. Det är det vi tar på oss på mina vägen. Nej, men fortsätt. Ja. Han är nog en beta bort den. Det känns så konstigt om det avkommer nu. Hur står vi här då? Vi väger det. Nå ja, vet vad, vi tar bara time out. Vi kan kolla bort, vi väntar, vi kommer från fatt i vänster. Så det är det. Här lilla avbrytas, men vi vill inte bli överkörd av traktor så därför. Men vi kör på nytt. Yes. Jag är inte riktigt säker på hur mycket kakor vi har lagt nu, men... Men jag tror inte vi lägger mer. Nej, jag tror inte vi gör det. Det var nog äckligt. Men... Vänt lite, jag är helt förvirrad. Så jag måste bara få känn först. Alltså, inte av skiten vi gör i handen. Ursäkta om jag inte så bråk på nytt. Vill du ha min hand över här? Det är det, helt långt. Vad ska vi ha nästa? Jag skulle ha sagt att vi skulle kunna lägga, vad heter det, vaniljsocker i. Ja, eller socker i. En lilla bok. Men jag vet om jag har dem upp och ner eller inte. Får jag känna. Är det under sidan, du ska vända på den. Jo. Inte nå mycket, du ska lägga riktigt lite. Vänta lite. Ja, så det är nog hittar jag det. Okej, men du kan ha handen mot det då.
Laga här som en kupo. Tror jag. Jag vet inte om jag häller den, men nu. Känner du att det kommer där? Ja. Säg stopp. Stopp. Det här var lite torrt det här. Ja, lägg lite till. Jag vet inte om jag ska klimpa sönder den där, för jag kommer klimpa. Så jag klimpar lite det här, trodde jag. Har jag på den något? Ja. Det går ju bra. Ja, det är faktiskt, det går grönt bra. Så den. Är det bra nu? Ja, vi tror här. Ja, då kör vi på den. Vad har vi kvar då? Vi har... Jag ska bara passa den, då ska man ska. Jeet, nej men vi ska inte kasta bort den. Man var sur på den. Jo, jag vet. Jag var så oseriös. Jag ursäkta, ja. Vi tappar, jag vet inte om Toppe gör eller råder, men tror det. Säkert han gör att hyra till minnet. Men med oss så kommer gå det här bra, vi kommer inte, jag tror inte när... Oh shit, vi vet inte om Toppe är balansen. Sockrigt då. Sockrigt. Det här är... Ja. Är det en glas? Ja, tre to. Ja, gör jag. Jag kan nog försöka jaga, men... Ja, men hitta på det. Jag hittar lätt, ja. Det här är... kokosen. Nej, det här, vad heter det? En fyrkantig metallburke socker i. Tror jag. Jopp. Hitta. Alltså, jag ska utbevna ögonen, ja. Du ska kunna göra allting med du. Alltså, jag är imponerad över mig själv, ja. Man måste kunna skryta om sig själv, vet du. Alltså, jag är sjukt vad jag gör bra där. Men nu. Så det är. Alltså, jag vet inte. Toff, vad tycker du? Vet du nog hur mycket socker det ska vara? Jag är? Jo. Ja, hör hej bron på hur du vill ha den. Och söt vi vill ha, men ska vi nog lägga någon många deci? Nej. Kanske två. Ja, jag lägger en hand först. Ja. Vänta, är det? Hur är det? Är det jag? Tror det. Ja, nu känner jag burken. Jag tappade bort muggen. Koppen. Ja, det är det. Så det. Det var som bara först. Häller du rakt i den? Ja, jag gjorde det. Vänt lite. Det är din hand och det är kakon, tror jag. Ja, ja. Så det är en. Så ska vi se det nu. Oj. Du hällde ju i håret med. Ja. Vad? Jaha, jag trodde det var... Ja, vänt, jag ska hitta det. Men sluta honom och häll på mig! Oj, men vänt, det är tre kompen. Vad fan? Sluta eld på mig! Jag behöver inte vara sur att ta dig! Ja, du var lite surare för det, så nu är du surare. Men vänta, nu tappar jag bort muggen, tror jag. Ja, till det då. Så det är en, har jag lagt, eller ska jag lägga lite till? Lägg till den då. Okej. Lägger jag rätt nu? Ja, det gjorde du. Alltså, nu borde man vara färd då. Nej, du ska ju ha kokos ännu. Ja, men här lägger man väl, alltså här ska man väl rulla i. Ja. Så det ska ju som, så annars är den bara färd väl. Ja, jag håller på och knoddar, men... Ja, så det är långt in videon har vi kommit nu. Och vi är färdiga med receptet. Jag vet om du står gör eller inte, men jag tror i alla fall säkert att jag isar på det här. Så i alla fall... Så kan jag säga att hej gick bättre än jag trodde jag faktiskt. Jag måste bara spänna bältet hemma. Alltså man börjar, jag börjar så smaga och vet och heter att man inte får äta några kokosbollar. Så jag ska nog måste lägga killarna på något efter det här att veta de här kokosbollarna, så jag får lite... Jag fick ihop en kokosboll besides. Jaha. Jag vill testa... Ja, inte det var inte det. Nå ja, vi testar något då. Alltså det känns nog lite jäkla konstigt den här. Ja, han känns här. Ja, känns som... som sundko. Han känns ganska... undrar om vi har för mycket smör i kanske. Jag tror det. Jag vet inte. Nej, men vi ska väl vara så det är så länge sedan jag äter kokosbollar. Ja, det är så länge sedan. Ska vi lägga den på sidan om kokosbollen eller? Ja, hör då. Ta någon brosmaka först. Ja, okej, men vänt. Först ska jag nog bara... Jag rullar en, ja. Men vi rullar den vassen och så smakar vi utan kokos först. Okej. Vänt. För lite socker. Ja. För mycket kakao. Ja. Kan du bara socker? Vi måste lägga mer socker. Mycket mer socker. Mycket mer socker. Åh.
För någon som gillar att... För det här diet kokosbollar. Eller inte diet, det är säkert jättemycket smör i, men det är som... Ja, jag vet inte. Ja. Har du gick det? Det var inte så jävla klart. Nej, men... Bara lägga mig i sockret så var det bra. Ja. Nu har vi fortsatt att lägga sockret då. Ja, jag kastar den här. Nej, jag vill lägga socker in det då. Ja, mig socker. Jag tyckte dumma nästan så det gör. Nej, var nog för bitter. Kokosbollar ska inte smaka så det... Ja, ja. Häller vi på det. Jag vet om jag träffar så du vet. Hej. Ja, du gör nog tror jag. Ja. Stopp! Ja. Åh, god, du har ju lagt skit mycket socker. Åh! Du sa du vill ha en söta nu. Hur mycket är det kvar i burken? Mycket. Bullshit är typ slut. Bullshit? Hör du vet du vad? Jag tycker inte jag. Jag tycker han var bra, ja. Nu är han bra. Ska vi ta av ögonbindeln? Jag ska försöka knöja ihop det. Ja, några knappar. Men det var inte så jättestark. Det var en kakao som tror jag som lagade så skitstark. För det är vaniljsocker smakar inte någonting, tyckte jag. Eller hur då? Nej. Nu får hon ta av ögonbinden då. Nu ska vi ta och se hur jag blir. Hur jag blev. Ja, här vart så den. Oh shit, vad mycket så det får. Oh shit, vad jag missade. Det hade vi inte missat mycket. Ja, men lägg tillbaka i burken. Lägg tillbaka i burken. Ja, men okej, men jag också. Vi ska lägga tillbaka i burken, ska vi göra här. Ja, men vi måste lägga rent av om du vill ha, men jag tror inte jag har riktigt rädd det här. Det var gott. Jag tyckte det var jättegott. Jag tror vi... Försök, nu försök knåda ihop. Vi som bara... Ja, jag vet fan inte hur... Ursäkta, men jag vet inte hur vi kan inte misslyckas. Alltså, jag kan säga det, men jag vet inte hur vi misslyckas. Nej. Hur kan man misslyckas till att laga kokosboll där? Alltså jag kan se det. Hur lyckas man? Vad var det som gick fel då? För mycket smör tror jag. Ja. Och så tror jag vi... för mycket kokos. Vi la för mycket av allt. Vet du vad jag liknar som? Mylla. Jag ser ut som... Det som vet du, dynion som man lägger på. Alltså vad? Hur kommer det misslyckas det här? Alltså vi vet du vad, tyvärr. Youtube-världen, jag kan säga det, Mix är inte... Jag är inte en bra bagare, okej? Okay? Bagare, ja. Det kan vi säga. Vet du, bevis att jag är inte bra på att baka. Och ni båda två är utbildade som kock. Ja, no. Det var ett ut som jag trodde vi skulle lyckas. Var ganska tvärt emot. Ja, alltså, vad ska jag säga till den? Bättre nästa gång lyckat, vad heter det? Bättre lycka nästa gång. Ja, just det, precis. Så jag säger alltså det, ni får kommentera, like och... Så vad heter det, syns vi i nästa video och glöm inte att prenumerera. Yes, yes. Så där har vi det här. Det här var fan inte gott det. Nej. Sorry. Jag är det här då. Det här kanske är bäst då. Mm. Det här smakar bäst.